Sätt av för dig, jag har köpt glass. Vill du smaka? Ja. Jordgubb och choklad. Nasse kommer istället. Nasse, hans kompis kommer istället. Ja, okej. Okay. Det blir bra, det löser sig. Du, Musse, jag tänkte på det. Du ska inte hålla på att tafsa så mycket på de vi träffar nu. Berlina? Ja, exakt. De är... Hallå, Abdullat. De, okay. Ja, yes. De är inte så fysiska som du. Du håller på att krama sig, vet du. De gillar inte dem. Vi måste ta dem på allvar. Ja, men det... Här ute, ja, men det tänker vad jag händer om de tröttnar på oss och här ute? Då är vi helt... Nej, nej, okej, så tänker jag på det. Oh, jävlar. Så du har såna fantastiska beduinkunskaper. Ja, men alla människor gillar inte att hålla på och kramas och sådana saker. Så...